Mitt namn är Tia Ojala och jag är författare till boken Förstå språket NO-SO för nyanlända. Jag heter Emna Ryttesvärd och tillsammans så skriver vi en ny bok som heter Förstå språket matematik. Jag har skrivit boken för att kunna ge skolspråk för nyanlända elever som kommer till Sverige. Och det som boken handlar om är helt enkelt matematiska ord och begrepp som eleverna behöver för att kunna ta till sig en matematikundervisning. Så det handlar om matematik svenska egentligen. Den här boken tänker vi oss kan användas av en svallärare i en förberedelseklass. Eller språkintroduktion. Men också som en språkutvecklande del av matematikundervisningen. Så av en mattelärare också. Antingen i förberedelseklasser eller språkintroduktion. Men även i ordinarie undervisning kan ju matteläraren använda boken. Och jag tänker att det kan vara viktigt att poängtera det att man behöver inte vara mattelärare för att kunna använda boken, utan att i första hand så är det här en språkbok. Nyanlända elever har väldigt olika kunskaper i matematik och därför ville vi skriva en bok som förenar den gruppen. Och det är ju språket som förenar, det är den gemensamma nämnaren i det här. Precis. Så vi ville skriva en bok om matematik svenska och inte matematik på ett traditionellt sätt. Ja, så mycket av det material som finns på marknaden idag när det gäller matematik för nyanlända är på en ganska låg matematisk nivå. Och vi vet att man kommer med otroligt olika matematikkunskaper från sina hemländer. Och därför kändes det väldigt svårt att skriva en matematikbok som skulle passa alla. Men en språkbok tror vi kan vara då den gemensamma nämnaren som man kan samla alla kring undervisningen. Och sen kan man utifrån den sen jobba med matematik på den nivå där man ligger. Och tanken är att vi riktar mot de begreppen som eleverna behöver på högstadiet i ordinarie undervisning för att kunna följa den undervisningen. Så alla begrepp är hämtade från kursplan, centrala innehållet, kursplanen 7-9. Och därmed blir det också kognitivt utmanande för alla elever.